Hallå, tjena, hej. Sweden Rock, med lite annorlunda video idag. Det är hela gänget här nere och har det hur gött som helst. Sweden Rock, håll käften. Hallå, tjena, hej. Det blir lite annorlunda video denna fredag. Vi är på Sweden Rock. Himmelriket på jorden. Och vi har det hur jävla gött som helst. Gänget sitter där ute nu och laddar upp inför kvällen. Judas Priest är höjdpunkten. Igår var det Journey. Och ni hör min röst är helt fucked. För jag sjöng varenda låt. Stone in Love. Be good to yourself. Open arms. Don't stop believing. Och you name it. Det är så jävla härligt, va. Vi har det så gött här nere. Men jag brukar alltid berätta en historia också. Om någonting så här. För det är så många band. Så det är ingen speciell musik och så där. Liksom, utan det är allting. Det är hårdrock. Men jag kan berätta en anekdot som hände i vår fyllestuga som är här borta på andra sidan. Vi är i min kusinstuga nu, men så är det en stuga till där våra kompisar bor. Vi bor väldigt nära området, vi har ju rena lyxor här liksom. Men då är det, jag nämner inte han vid namn nu för jag vill inte skämma ut han. Men då är det så att en kompis till mig som, precis som jag, inte dricker öl. Och även inne på området så säljer de ju bara då cider och kanske vin och öl och sådär. Ingen sprit liksom. Och han gillar sprit och sådär. Så för några år sedan så hade han en hjälpt sin bag-in-box som han drack ur. Så tog han ut det här liksom pappfodralet och så tog bara själva påsen och tänkte jag ska ta med den in, tyckte han då. Och vi bara, vad fan, de muddrar ju den gubben, vad fan, du kommer inte komma in med den liksom. Det är helt omöjligt. Ajajaja, säger han då. Så han tar den och tar fast den runt magen här med pipen neråt liksom. Och så går han in där då. Han är en sån jävla kung, ja. Och de mycket riktigt muddrar ju honom och så känner på magen, vad är det där för någonting? Stomipåse. Passerat. Så vi gick och hämtade lite pappmugga och grejer där nere. Och till den här killens... Och så pip, så fick vi lite vodka när vi gick runt och strosade där inne på dagen. Helt perfekt. Det är sånt som bara händer här nu. Trevlig helg nu, ha det supergott. Det ska vi ha, jag lovar. Ikväll är det Judas Priest.